Vi ska prata om panikångest, mm. som är betydligt vanligare än vad man tror. Ungefär 10 av svenska lider av det här. Vi kan titta lite grann på en lista här, vad man kan drabbas av. Hjärtklappning, anöd, yrsel, illamående, overklighetskänslor rädsla för att bli galen. Och det här är flera. Bröstsmärtor, domningar, stickningar, frossa och vallningar. Förfärligt, Martina ser det, ja. ut. Och det här har du haft i 27 år. Ja. Jag som känner dig, och har träffat dig gånger man ser ingenting Nej. på dig. Det pratade vi om ute i sminket också. Ja. Det är Ingen som tänker att ja, det där måste vara en som har panikångest. Ja. Och så är det säkert med de allra flesta av de här 10 procenten som lider av det här. att Man kan vara fullständigt normalfungerande i såna här sociala situationer. Det ändå... vågar man kanske inte fråga dig, för då kanske man börjar trigga igång det. Där, jag. Hur mår du nu? Till eh, nej, men så här, när jag var yngre, när jag var 17 och ganska många år framåt då hade jag ju de här riktigt, riktigt massiva attackerna. När det var som värst kunde jag ha dem mer än en gång om dagen. Kan du beskriva en sån attack? Ja, men det, är ju, det var oftast inte när jag satt och interagerade med någon så här utan det kunde vara kanske allra oftast när jag var ensam i kollektivtrafiken, till exempel. omgivna av folk som jag inte kände och det här instängda som kan vara till exempel mm. i, i tunnelbanan så känner jag plötsligt att luften stryps. Plötsligt. Jag, ja, jag, plötsligt? jag får ingen luft. Hjärtat hamrar jättefort, och det är ju en realitet. Det mm. det gör det ju och så precis alla de här symptomen. Jag hade ofta att det började ofta liksom började svettas i händerna och, och så där sticka. Och det är ju, det är ju en så att säga adekvat eh, reaktion om jag hade blivit överfallen av ett lejon. Mm. Då reagerar ju kroppen så. Den, den eh, begränsar blodcirkulationen till de ja, viktigaste organen. Men om man går tillbaka till dig, då, vad ja. tror man i ett sånt eh, tillstånd? Att man ska dö? Man ja, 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 bara... ja, att man ska dö. Jag var helt säker, så att jag, och jag var ju så ung när det här började. Ja. också. Så att i början så ringde jag ju eh, Ambulans, ja. ja, ja. Det kom en ambulans någon gång. Det var väldigt olika hur folk mm. bemötte mig när jag ringde. Men någon gång kom det en ambulans och då eh, så testade ju de mig. De gör ju någon sån här basal undersökning redan från början. Ambulanspersonalen kommer, syremättnad och lyssnar på hjärtat. och så där. Kunde de säga att det här är ingen fara, utan du har panik? Ja, jag fick ju följa med till sjukhus för säkerhets skull. Mm. Men i största allmänhet, sådär, när någon som är väldigt ung har, mycket, har en bra syremättnad i blodet och hjärtat slår normalt, och sådär, då har ju inte den hjärtinfarkt. Nej, för det var det Nej. du trodde att du hade. Trodde, och Det mest frustrerande är att även om man är med om det här man får liksom lugnande besked av flera läkare. Jag var ju också på... Vårdcentraler och så där och gick igenom mm. hälsoundersökningar för att se om det ändå kunde vara något ovanligt fel på min kropp som utlöste det här. Nej, ingen läkare kunde hitta någonting. Då kan man ju tänka så här att då borde jag ju ha blivit helt lugn mm. och tänkt att nej men det här är bara panikattacker. Mm. Men det funkar inte så, därför att den fysiska reaktionen i kroppen är så oerhört stark, så att det, det går inte att begära att man ska kunna tänka så rationellt. Har du ändrat ditt liv för att du är rädd för att få de här? Ja, oh, ja. När jag var yngre uh -huh. då gjorde jag det. Då fick jag, ju... jag åkte helt enkelt inte tunnelbana. Eh, jag eh, undvek... Jag sökte mig ibland till sociala sammanhang mer för att slippa vara ensam. För Det, är då det, kom. det var då det kom. Ja. Ah, nu när jag sitter och pratar med dig mm. då är min hjärna fokuserad på att prata med dig, mm. eller när jag jobbar så är jag ju helt fokuserad på att jobba, mm. så då händer det nästan aldrig. Det är oerhört mycket mindre risk att det ska hända när jag liksom är i full färd med någonting. Men det här att det kommer så plötsligt, mm. det är det som verkar så otäckt. också. Det är otroligt du kan inte otäckt. förbereda dig. Nej, det går inte att förbereda sig. Och eh, Det finns ju olika naturligtvis övningar och strategier som man kan ha om man misstänker att ett sånt här... Anfall är på gång. Men oftast så gör man inte det. Oftast hinner kroppen lugna sig och, och allt blir normalt under så pass lång tid så att man inte är förberedd Hur gång. gör du då när du ska ta dig till jobbet? Jag vet att du bor i en förort ja. där man nästan måste ta tunnelbanan. Ja, ja. Nu går det bra, för nu äter jag SSRI-medicin. Antidepressiva? Eller vad ja, det de är ju på pappret antidepressiva. Mm. men man kan också ta dem mot just panikångest. Mm. Då blir det ju så här att det är som att ungefär som om man har brutit ett ben i kroppen och så får man morfin eller något. Man känner fortfarande inte för att jag har varit med om det, men jag tänker mig mm. man känner fortfarande att det är någonting. Men det blir inte så det blir inte samma totala attacker. Mm. Däremot har jag ju i princip varje dag en känsla av alltså kvävningskänslor fortfarande. Mm. Men de är så pass milda så att jag kan åka tunnelbana med dem. Hur gjorde du innan ska. du fick medicin? Eh, precis när jag hade flyttat till Vällingby... Så, eh, faktiskt, när jag hade eh, något jobb som, som regissör, så, så följde min man mig. Han följde med mig. Till jobbet? Hela vägen. På tunnelbanan. För då, då funkar, ja. Han var pappaledig med vår, vår bebis. Så då åkte de med mig på tunnelbanan och så åkte de med mig hem. Men det är ju en sån... ju lösning som förstås bara kan funka mm. temporärt. Man kan inte ha en partner som är ens personlig assistent Nej. hur länge som helst. Vad ja, tufft det låter. Det är ju, ja. Du är ju inte ensam om det här. Nej. Vi ska gå bort, tänkte jag prata med Lotta Borg skolan som sitter mm. där. Och Lotta är alltså överläkare i psykiatri och känner igen naturligtvis många av de här symptomen, Lotta. för att Du träffar ju patienter mm. som har det här. Eh, vad beror det på att vissa har det och andra mm. inte? Mm. Ja, det finns ju många olika eh, anledningar och orsaker. Och vi tror att vissa av oss är känsligare eh, mm. för att den här typen av alarmsituationer liksom, i hjärnan ska gå igång. Men sen kan det också handla om att vi, vi alla i perioder har liksom, eh, belastning, stress och situationer runt omkring oss som gör att vi blir känsligare för det. Så det kan både vara som vi säger genetiska faktorer, mm. alltså inre inneboende sårbarhet och miljöfaktorer yttre sårbarhet. Men, men den här känslan, det är som att hjärnan kan inte lugna ner det här systemet för att man, även om man logiskt vet, som Martina säger mm. att det här är inte livsfarligt, Nej. så känns, känns det som att man ska dö. Ja, och det, du har haft det här länge och du har liksom lärt dig om ditt tillstånd och kan resonera mm. kring det här förstås i dagsläget. Så, men men just det att man trots det, att man logiskt vet mm. så är det inte alltid så att man kan bromsa de här reaktionerna. Och Det är ju hjärnans stress och alarm och skyddssystem på ett sätt som, som går igång. Och Det är ju fantastiskt bra att vi har ett system mm. som, som reagerar utan att vi egentligen behöver koppla in vårt tänkande jag alltid. Annars så skulle vi, som du sa, bli uppätna av, en, av ett lejon på savannen om det var så att vi var tvungna att stanna och tänka hur vi skulle agera först. Så. Men, men du, vad, vad gör man då för att få hjälp? Nu berättar Martina berättade att hon äter antidepressiva. Mm. som fungerar. Mm. Vad, vad finns det annars? Nej, finns men jag brukar säga att Det här är som, som ett brandlarm i ett hus. Det ska gå igång när det brinner, så vi kan fly. och sätta oss i säkerhet. Men vissa av oss, eller i vissa situationer i livet har det här brandlarmet blivit så högt uppskruvat att det går igång liksom redan när man rostar bröd hemma. Mm. Och då kan man behöva hjälp på olika sätt att reglera ner det här och normalisera det larmsystemet i hjärnan. Men tror du, Om man har levt med det här under så lång tid som jag har gjort mm. tror du att det finns något hopp om att kunna bli fri från det på riktigt? Eller ska man räkna med att det här är ett mm. problem som kommer att vara större eller mindre genom hela livet? Nej, men det är två viktiga saker som man tar upp. där. Det ena mm. är att man alltid ska ha hopp. Mm. Ja. Och Det andra är att man också ibland måste acceptera att man har fått den här känsliga, superalerta, fantastiska hjärnan som kommer att vilja gå igång lite snabbare mm. än alla andra. Så det finns två sidor av det här. Hopp finns det alltid men acceptans är också väldigt viktigt att, att ha med sig. tänker jag och ser det som att man är... Det kanske är din konstnärliga del som sitter ihop med det där också? Ja, livlig fantasi bidrar säkert. Mm. Jag kan men kan måla upp katastrofscenarier väldigt bra. Ja, och, ja. Och, men... men ja, det eller lite hur? Ja. Ja. Men du, jag tänker hopp är en sak, men vad finns det konkret att göra? Ja, förstahandsvalet vid det här, och det hör jag bara på det du berättar att mm. du har genomgått, nämligen KBC. Mm. att man får förklaringsmodeller till vad det här är, hur det fungerar och att man i en trygg miljö och tillsammans med en duktig terapeut får träna på att så dra Det är ner. ju då beteende... Ja, kognitiv beteendeterapi. Ja, så att man förändrar hjärnans spår, brukar man ja, säga. Ja, precis. Man lär sig liksom att, att känna efter och känna igen äm, känslor och upplevelser i kroppen som man sen kan koppla till det här logiska tänkandet och säga att jo, det här är den där attacken som håller på att hända men jag ska inte fly. Därför att varje gång jag flyr så förstärker jag det här att det här är något farligt. Så Jag ska försöka träna på att sitta kvar och vara kvar och låta den här vågen skölja över mig. Som vi såg, det, det, Kulmen kommer inom 10 minuter, inom 20 minuter så har det eh, oftast ebbat ut. Men det är ju lättare sagt än gjort att mm. göra när man tror att man ska dö. Eh, mm. så har du man... testat det, då, Martina? Ja, nu så kan jag ju, nu med det här lilla bandaget som jag har i form av en, en låg ändå dos SSRI mm. så kan jag ju precis det mm. du säger. Jag har ju läst böcker om det här. Mm. också så här, så att, nu jag när jag sitter på tunnelbanan och det här händer. Istället för att börja springa omkring och ta mig av tunnelbanan så fort som möjligt och ta en taxi till närmaste akut, vilket var strategin för 20 år sedan, så, så sitter jag i princip bara så här. Det pågår totalt mm. kaos mm. in i min hjärna, mm. men de runt omkring ser inte Nej. det. Då tänker jag att om jag dör... så jag tänker jag att det blir också pinsamt för SL om jag lyckas dö. Och jag har ju sett mm. de här programmen om tunnelbanor och så. Så nu vet jag att det är inte är så utsatt att åka tunnelbanor som man tror. Utan de kommer försöka på alla sätt. Och mm. rädda ja. mig. Så du håller på att resonera med dem? Ja, jag, jag, jag resonerar och försöker ha lite humor. Och ibland så, när är riktigt, riktigt bra psykisk form i övrigt. Så kan jag till och med säga till panikången så här. Aj, ja, ja. Har du inget annat än den där gamla? Mm. det där gamla? där har du kört sen jag var 17 år. Pröva något nytt. Men något Jag fick höra en en person, ung person fick rådet sätta på sig hörlurar med musik på tunnelbanan mm. och börja titta på andra människor och studera mm. dem och gå igenom och tänka vad gör den och hur är den för mm. Mm. att komma ja. ur sig själv. Är, ja, men du bra. sa ju det. När du är på jobbet när du är upptagen med något annat. När man är upptagen av att vara i sin stora hjärna mm. Mm. Då liksom kan den där lilla alarmhjärnan tystna. Mm. Så det är ett bra sätt, men, mm. men man måste hitta sina egna sätt. Mm. För någon funkar det, och för någon annan är det något annat. Mm. Motion, kost och sömn. Mm. Det är ju lite grann vad du är med och gör nu Martina. Du ska få berätta hur det går mm. för dig sen. Men vad spelar det för roll när det gäller panikångest? Ja, men det är jätteviktigt. Som vi sa så har vi olika känslighet alla för att drabbas av det här. Men om vi är känsliga så är det extra viktigt att vi får till de här livsstilsfaktorerna runt omkring oss. Därför att vi vet att motion, och god kost och sömn spelar roll för vårt psykiska mående överhuvudtaget. Och har vi inte sovit och dricker vi till exempel mycket kaffe och så, då går våra stresssystem i kroppen igång ändå. Att säga. Och har man då en känslighet för att det är det här man drabbas av så är det det som händer då. Andra kanske får en depression eller en utmattning. Eller andra psykiska problem för, när det här inte funkar. Det låter inte som det finns någon quick fix på det här utan det är en träning man måste alltså Både, och, ja, men både och. Relativt quick fix kan det ju vara om man har fått det här isolerat eh, och man får en snabb hjälp med KBT. Då kan mm. det räcka. Har man haft det här länge, som, som Martina berättar så är det ofta så att man, att man kan behöva stöd av en eh, läkemedelsbehandling också. Mm. Eh, men kost, och sömn, det är liksom basen som ska funka. Det måste vi se till att det funkar för alla. För man, det är ungefär som en diabetiker som måste äta ja, ordentligt. Lite för inte så ska få. man och se sin psykiska mm. hälsa. Att, att de här sakerna, de här baspusselbitarna behöver alltid funka. För att Hur känns det, det? För... Jo, men jag, Det är ju fullständigt logiskt. Det jag sitter och funderar på nu är ju så här, och det kanske du vet som är, är överläkare. Så här att nu när jag börjar bli äldre, nu är jag ändå 44 år, Nu börjar ju sannolikheten höjas för att det kanske ändå är hjärtinfarkt. Ja. Så kan ja. Man ja. Egentligen, tänk om jag ändå får hjärtinfarkt och så tror jag, äsch, det är det bara en det panikattack. Mm. Men det, det borde man ju egentligen märka. Men jag tror att du känner din panikångest väldigt väl vid det här laget. när du är 44 år gammal. Så Jag tror att du vet. Det du kan den. prata mer än till och med. Du Men Då vet kan jag ju lita på att det är ja. det, ja. så att jag inte, ja. inte ringer ambulans Nej. när det faktiskt behövs. Nej. Mm. Nej, men precis. Och det här är väldigt vanligt att man börjar diskutera de här sakerna fram och tillbaka. Men ja. man hittar, panikångesten hittar matalogiska argument för att mm. få fortsätta För att, att få fortsätta för. bestämma. Ja, den är precis. otroligt makthungrig, den mm. här panikångesten. Mm. Och ju mer vi matar den, desto större växer den sig. Så mm. vi ska liksom försöka ge den så lite mat som möjligt. Ja. Mm. Och, men finns det hopp om att Martina kan bli, kan bli av med den helt och hållet? Jag tycker att det låter som att du lever med den här, utan att den ger dig någon funktionsnedsättning idag? Den ger mig inte någon funktionsnedsättning på samma sätt. Nu kan jag ju göra mm. allting som mm. jag vill och behöver kunna göra. Däremot är det klart att det fortfarande är en sorg mm. och eh, ett, ett inre funktions, en inre funktionsnedsättning, mm. Mm. så att säga, att hela tiden vara lite rädd. Jag har mm. ju, som ni ser här mm. varför jag inte målat den här nageln? Fruktas du ska ta syremättnaden. Ja, jag har en så. egen pulsoximeter. Mm. Mm. Så, men det är för sig ganska bra. Det får du berätta nu så alla ja. som inte har ja, men det är precis mm. en sån här som de har på sjukhus. Man sätter den som en liten klämma mm. på fingret och där står det ja, dels hjärtfrekvens och dels eh, syremättnaden i blodet. Och eh, en sån det var faktiskt när, när jag fick en ambulans skickade jag till mig någon gång för många många år sedan. Mm. Så, eh, så sa jag så här, jag kan inte andas, och då, så ambulanskillen satte en sån på mitt finger och sa jo men du, kolla du har 99 i syremättnad. Mm. Du andas bättre än jag. Och det där fastnade för mig. Mm. Sen insåg jag ganska nyligen att man kan beställa... Det här är inget tips, men man kan beställa som på nätet och ha. Mm. Så, och, så att om jag är på ett tåg, liksom ett tåg mm. genom Sverige och ska åka långt bort då kan jag till exempel ha med mig den och sen så kan jag sätta på den som en liten bekräftelse på att det är jag som har rätt och panikångesten som har fel. Mm. Här, men är Det destruktivt eller är, nej, det bra? Men det här är jätteviktigt, det du säger. det för när vi pratar om psykisk ohälsa så befinner vi oss ju alla liksom på någon form av skala. Och Vi pratar mm. ju om att man kan ha panikångest och sen kan man ha panikångestsyndrom, mm. som är själva diagnosen. Och syndromet, eller panikångestsyndromet har man när panikångesten tar så stor del av ens vardag, man blir så rädd för att få de här attackerna att man börjar begränsa sig som du, inte åker tunnelbana längre. Mm. Behöver dra med hela familjen till jobbet mm. för att... Mm. Och då, då har man liksom en funktionsnedsättning mm. som drabbar en och som gör att man inte kan leva sitt liv som man vill och som man ja. brukar. Medan panikångsattackerna kan man fortsätta att ha om man har liksom kontroll på dem och de inte begränsar en. Ja, där är ju mm. jag nu. Ja. Det är jag, så Den där lilla, lilla plutten som du har med dig i väskan ja. den är väl inte funktionsnedsättande? Nej, för dig den så. är jättebra, Så den Då är det, det en smart lite. strategi. Tänker ja. jag. Man, får, man får hitta sin egen väg. Men när man är ung och drabbas första gången, det är då man kanske direkt behöver hjälp. Så att man, ja. För Det här har ju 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 du lärt dig under komma. 27 år, det är en lång mm. lärotid. Hörrni, eh, tack för att ni kom. Det är ju ändå många, 10 ja. som drabbas av det här. Och man, det, jag har också hört att det går över, så det är ja. lite olika. Mm.